Shalom, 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 ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸንሕኩም Shalom Guds församling, Guds frid till er. أنا عاكم صلاح الدين مسحونا لترجم اللي يدلو سيمينا متينا زلنا. Jag är broder Salahdin med den som översättes med Sem. زبلت أكل نزبلت أما على تدبل program نحن. Det här är det programmet vi har, det bästa ordet för den bästa dagen. سلزلهم دم نزم على تزهونا يود قال كنكافلينا. Och idag kommer vi få ta del av dagens ord. لو من نكافلو بأمنة علمنا نفتر دبليو. Och dagens ord som vi kommer ta del av det är skapa din värld av tro. متعف قدوس إبراهيم عسرت عدد أقصى سلسة خمسي بل علم بقى الأملاك كم التفترتكم أون تزر كابزير كم زخونة بأمنة نستوعل allona. I Hebreerbrevet kapitel 11 vers 3 står det: Genom tron förstår vi att världen har skapats genom ett ord från Gud så att det vi ser inte har blivit till av något synligt. أبز صحف الزكلتة الزين أقدستي قالت الله. I den här versen så finns det två värdefulla ord. حدا مفتقر دبلي. Det ena är att skapa. إذا مفتقر دبل أبتنا إنجليش قال أبتنا يغريق قال كاتارتيزو يدبل. I det grekiska ordet i det här skapa det كاتارتيزو. إذا كاتارتيزو دبل قال مفتقر كمعراي كرت محاز متصباق دملكتشو. Det betyder att forma, att bygga upp, att göra det vackert. اتخال اي ازيو important قال تصحيف زولو دما علم تبليا. Och den andra viktiga ord som det står där det är världen. اسا دما ايون ياتبل. Och i den på det grekiska står det eon. ازي ايون. Eon. اذا ايون تبل دلا نتي ناتنا نابرا دملكتشو. Och den här ordet som står eon, det är det tillvaro vi har runt omkring oss, vår egna värld. ናይ ህይወትና محدرا دملكتشو. Vår livs plats. ስለዚህ እዛ ዓለምና ንብሎ ዘለና ናብራና ህይወትና ናይ ህይወትና محدራ ምስ ህይወትና ድተሓሓዝ ዘበለ ነገራትና ስሊና ንዛረብ ዘለና. Så när vi ser världen i det här att skapa din värld av tro, vi pratar om din tillvaro, din plats, ditt liv, din situation, allt det du lever av, det du har tillgång till. ንስኹም ትነብሩሉ ህይወት ስሊና ንዛረብ ዘለና. Det är livet du lever till för. ነብስ ወከፍና ፈጢርና ኣብኡ ንነብረሉ ዓለም ኣለና. Så var och en av oss har en värld där vi anstränger oss och lever för till. ናይ ገለ ዓለሞም ብጣዕሚ ጽቡቕ ይፍርያማነት ድመልኦ ሓጎስ ዝመልኦ ክብሪ በረኸት ድመልኦ ህይወት ዘለዎም ሰባት ኣለዉ. Vissa personer har ett liv som är fullt av glädje, fruktsamhet, den är fylld bara av härlighet. ናይ ገሊኦም ድማ ጭንቀት ውድቀት ሕማም ምናምን ድመልአ ዓለም ካሉ. Och vissa andra liv är fylld av ångest, stress, sjukdom och massa saker. ሪኹም ንዓለምካ ምጽባቕ ንዓለምካ ቅርጽ መሓዝ እንተ ተማሂርካ Så om du lär dig att skapa och forma och göra din värld vacker, ስለ ህይወትካ ኣይክትሽገርን ኢኻ. du kommer inte ha något problem i ditt liv. እግዚአብሔር ኣምላኽ ንምድሪ መጀመርታ ምስ ረኣያ ባዶን ጥራያን እያ ነይራ. När Gud såg i jorden först, den var bara tom. እሱ ግን ኣብ ውሽጡ ብኻልእ መልክዕ ሲኢልዋ ነይሩ. Men han hade gjort en bild i sitt inre annorlunda. ስለዚ ነታ ባዶን ሕማቅ ቅርጽ ዝነበራን ከምቲ ኣብ ውሽጡ ዘሎ ገይሩ ቅርጻ ኣጸቢቑ ምልኣት ከምቲ ህልዋ ገይርዋ. Och när han såg att den var tom och inte hade form, han skapade det han hade i sitt inre. ስለዚ ንሕና ድማ ህይወትና ኣቕጣጫ ክቕይር ከሎ ሕማቕ ዝኾነ ቅርጽ ክሕዝ ከሎ ክንስንብድን ተስፋ ክንቆርጽን ይብልና. Och när vi ser våra liv och saker och ting börjar ta fel sorts av form, att det börjar bli dåligt och sjukdom börjar komma och sånt. ናትና ዓለም ስለ ዝኾነ ኣብ ኢድና እዩ ክንቀይሮ እንተደሊና. Eftersom det är vår värld så har vi makten att kunna ändra det. ስለዚ ዓለምና ንኽንቀይሮ ኣዝዮም ዓብ ተራ ዝፃወቱ ክልተ ፓርት ኣብ ህይወትና ኣለዉ. Och för att vi ska kunna ändra vår värld, det finns två saker som spelar stor roll i våra liv. ሓደ ኣእምሮና እዩ. En av dem det är vårt sinne. ካልኣይ ኣፍና እዩ. Och den andra är vår tunga. ኣብ ኣእምሮና ዝሰኣልናዮም ዘበለ ስእልታት All bild vi formar i vårt sinne, ኢማጂን ንገብሮም ዘበለ allt det vi föreställer oss i vårt inre. ማለት ንሓሳብ ወሲድኩም ብመልክዕ ስእሊ ኣብ ኣእምሮኹም ክትርእይዎ ከለኹም Alla saker du har byggt i dina tankar.
ቀጽልኩም ምዑ በአፍኩም ክትዛረቡ ተጀሚርኩም Och i fortsättning om du börjar tala ut det du ser, ንዓለምኩም ክቕይሮ det kommer förändra din värld. ስለዚ Så därför, ዘለኹም ህይወት አይፈተቁምዎ om ni inte gillar det livet, den värld ni har just nu runt omkring er, ኣብ እምሮኹም ዓበተራ ተጻወቱ spela en stor roll, spela det i ditt sinne stor. ከምቲ ክኸውን ትደልይዎ ከምኡ ጌርኩም ምስኣል ተላመዱ Så börja bygga en bild i dina tankar, det värld du vill se, det värld du vill leva i. ሰብ ከምቲ ብልቡ ድሓስቦ ከምኡ እዩ En person är så som han tänker i sitt hjärta om sig. ስለዚ ከመይ ክኸውን ትደሊ ነቲ ትደልዮ ቀዲምካ ሓስቦ Så hur du vill att det ska vara, tänk på det redan i ditt inre, hur du vill ha det. ንርእስኻ ኣብኣ ኣቲኻ ሰኣላ ረኣያ Lägg ditt sinne i det och skapa en bild av det, hur du ser dig själv i det du vill leva i. ሽዑ ቀፂልካ ብኣፍካ ተዛረቡ Och sen i fortsättning börja tala ut genom din mun. ህይወትን ሞትን ኣብ ስልጣን መልሓስ ይደብለ ይብል መጽሓፍ ቅዱስ ምሳሌ 18:21 kom ይብል I Ordspråksboken 18:21 står det: livet och döden är i din tunga. እቲ ዘፍቅራ ግን ፍሬኣ ክበልዕ ይብል Men det står den som brukar den ska kunna komma få äta den frukt. ስለዚ is up to you ዓለምካ ሞት ዲኻኣትዎ ህይወት ዲኻኣትዎ ንስኻ ኢኻ ውሳኔ Så det är upp till dig om du vill att din värld ska komma ta emot död eller om den ska ta emot liv. እንተ ደኣ አንደበትካ ህይወት ትዛረብ ኮይኑ Men om din mun talar liv, ብምንም ዓይነት መንገዲ ናትካ ዓለም ሞት ኣይቆጻጸሮን እዩ då finns inte på något sätt att död skulle kunna härska över ditt liv. እንተ ደኣ አንደበትካ ሞት ዝዛረብ ኮይኑ Men om din mun talar endast dött, ብምንም ዓይነት መንገዲ ናትካ ዓለም ህይወት ኣይቆጻጸሮን እዩ då finns inte heller på något sätt att liv ska kunna härska över ditt liv. ሞትን ህይወትን ክንብል ከለና ነፍስና ካብ ስጋና ምፍላይ ከምኡ ጌርኩም ከይተሓስቦ När vi ser liv och död, tänk, det är inte att vi är döda från vår kropp vi pratar om. ኖ ሞት ክብለኩም ከለኹ ኣብ ኩሉ ትሰርሕዎ ምስኻዕ ክስኡን ይጅምሩ ኣይሰልጠኩምን እዩ ድጀመርኩሞ ውፅኢታዊ ይከውንን እዩ ፍርያማታት ኣይትኾኑን ኢኹም እዚ ሞት እዩ När vi ser dött, det jag menar är i alla era omständigheter i livet, allt det ni förtar er i till att det inte lyckas. Ni startar något, ni fullbordar inte det, saker och ting kraschar, allt går inte bara framåt. ስለዚ ብኣፍና ኢና ንነገራትና ከም ደይፈርድ ገብሮ Och det är genom våra ord vi gör att saker inte blir fruktsamma. ስለዚ ንዓለምና ነጸብቆ Så låt oss göra vår värld vackert. ፍርያማ ዓለም ንግበሮ Låt oss leva en fruktsam liv. ብእምነት ንዛረብ Låt oss tala av tro. ዝተዛረብናዮ ከዓ ክንርኢ ኢና Och vi kommer se det vi talar ut också. ሎሚ ዘይተዛረብካዮ Det du inte har talat ut idag, ጽባሕ ክትርእየ ትጸብሕ förvänta dig inte att se det i morgondagen. ሎሚ ዝተዛረብካዮ Men det du har talat ut idag, ብርግጽ ጽባሕ ክትርእየኻ men förvänta dig att du kommer se det i morgondagen också. ንስኹም ብሩኻትን ብሉጻትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ንጎይታ ዘይተቐበልኩም ዳሕራይ ትጽሓፍ ጽሕፍትላ ንዓ ብኣፍኩም እንዳበልኩም ጸልዩ Och för er som inte har tagit emot Kristus Jesus, vi kommer att lägga en bön där ni kan ropa ut det genom era läppar. ሓዳሽ ህይወት ክትቅበሉ ኢኹም ኮንታክት ግበሩና Då kommer ni kunna ta emot ett nytt liv och kontakta oss efteråt. ሻሎም Shalom.